men du har lite uppe hemma. Vilken punch det var i den. Det här var min 50D-motor och HS. Det här är lite... Hur fort går den nu då? Ah, gud, den är så... Åh, oh, kolla. Men jag har kopplat allting fel. Ljus och allting. Så fort har du aldrig kört? Nej. Och ljuset funkar ju inte heller, ser jag fram emot. Nej. Men nu kör han parallell. Eller ser du, det är lite skillnad. Ja, Rinne gissar på att du bränner reglaget på. Nej, den klarar det. Den klarar sig. Dubbla batterin, lite kaxigt. Bra backhuset. Tung och fin då? Nej, det är den inte. Är det den ny du har byggt? Ja, det tror jag. Ja, du skrev det. Ja, det är, jag har ju haft... Armbågen har ju varit fliser i. Och, ja. Och handleden och pratar ut. Men det är ju att det Vad är Rebecka klarat det? Om du klarar det, klarar vi alla andra det. Jag säger ingenting. Mitt reglage kanske du har. Ja, ni har ju axial, grabbar. Ja, men jag har ju tuggat upp här nu. Herrejävlar. Jag känner ju så här att det ändrar sig till helt och blir lite sämre nu. Ja, det är snyggt. Det är så snyggt! Nej. Nu får du köra backa så fan. Du får köra på stenarna. Melvin, du kan... Ja. Vänta lite, Melvin. Nej. Full fart bara, Melvin. Följ fart bara. Go, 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 go. Poppe? Ja. Ingen parkeringsplats? Ja, kom igen. Åh, gött. Ja, snyggt, Rebecka. Mitt ute i det blå. Upp, upp. Hallå, honey.